Hej allihopa, jag heter Sipora och jag är 13 år gammal och jag är placerad i en HVB i Skövde och det är tre timmar härifrån till mina föräldrar. Jag får bara träffa mina föräldrar bara en gång i månad och jag har inte träffat mina småsyskon i ett halvår. Idag min historia är att berätta till er hur jag behandlad på den här HVB. Så den här HVB som hon har satt mig i, jag trivs inte ens här. Folk tror att jag är jätteglad tjej, oh my god, hon trivs där hon bor och allting och sånt. Men det gör jag inte, för de vet inte bakgrunden i historia. Så idag är det jag kommer här berätta till er hur jag behandlar på den här HVB. Så den här HVB, ungdomar har inte respekt, personal har inte respekt och allting och sånt. Jag har varit behandlad våldsam, sexuality med personal och allting och sånt. En kvinna och en man. Jag har varit en man som har kommit rört mina privata, allting och sånt, börjat kyssa mig. Och sen en dag när personal var inte hemma, de lät mig med en man rörde mig. Och sen började jag kyssa mig och allting och såna gener, började gråta, gick i mitt rum. Jag ringde mina syskon, jag var snälla och kollade när man rörde mig och allting och såna grejer. Jag ringde min allägare, hon bryr sig inte. Och sen en dag vet det här med alla ungdomar när vi hade, när de har varit i en bråk med personal med ungdom. En man rörde mig och personal, de stod där, här rummet alltså på mina tutar. Och sen, kvinnan, de bara stod där, de bara sluta skrik. Och mannen han bara, gå ut. Jag var okej, jag kan gå ut, men rör inte mig. Och jag sa till dem, jag gillar inte när man rör mig. Eller när en man kör mig, eller när ni lämnar mig själv med en man. Ingen lyssnade på mig. Men när jag sa till den här mannen, rör inte mig. Han var gå ut, han hörde hans röst mot mig. Jag var, men rör inte mig. Och då hade jag panik och jag hade den där. Och jag var jättearg, jag hade flashback. Det med hände med familj hem och allting och sånt. Och sen efter när han började höja hans röst mot mig, jag bara, rör inte mig. Och sen de här ungdomar också, de bara, lyssna. Och så de andra ungdomar också backade mig. De bara, rör inte henne, hör inte vad hon sa, rör inte henne och allting och sådana grejerna. Och sen, och jag skrek, jag hade den här panik, jag var arg och allting och sånt. Jag bara, rör inte mig, rör inte mig. Min man fortsatte röra mig. Men kvinnorna, de stod där, de bara stod där, de bara sluta skrik och allting och sånt. Och sen, en annan sak, en dag när en kvinna, när hon kör mig i bilen, vi tänkte gå någonstans. Hon kommer röra mina benen och allting, hon bara, det kommer gå bra, allting och sånt. Hon kyssar mig och allting och sånt. När jag ringer min sus, jag bara, ta mig härifrån. När hon vill be den inte, den har inte respekt. En man har varit våldsam mot, man har varit, hade sett med mig. Den här kvinnan rör mig, hon kyssar mig, den här är inte så okej vad de gör. Men min anläggare, hon bryr sig inte. Hon var med, ta det bara lugnt, att det kommer gå bra och såna grejerna. Men hon pratar inte med personal och allting och sånt. Och sen när ungdomar bråkar, och en annan sak när ungdomar också bråkar, de kan bråka, de bråkar 24-7. De kan bråka med, de bråkar, den här kan ha vapen, den här kan ha kniv, den här kan ha sats. Och sen, jag är rädd. Jag var jätterädd, så jag går mitt rum för jag vill inte se. Jag ringer mina syskon, jag ringer mina föräldrar, jag ringer sos, jag bara tar mig härifrån. Först jag säger till mina föräldrar, hallå, om det är dags för mig att jag ska dö, jag älskar er och allting och sådana grejerna. Jag ringer sos, jag bara tar mig härifrån innan jag dör. För att de här ungdomar, de använder vapen, de använder säg, de använder knivar att slåss med varandra. Och så, jag pratar med henne i mobilen när jag gråter. Yes, hon var typ, men vet du, jag kan inte höra åt det, det är inte jag som bestämmer. Jag var, det är du som bestämmer, du kan prata med personal. Men personal också, de stod där bara och kollade ungdomar bråkade med de där vapen i händerna. Ingenting, jag är där i mitt rum, jag är jätterädd. Jag var, oh my god, tänk jag dör också. Tänk att jag får inte komma tillbaka hem hos mina föräldrar och allting och sånt.
Och sen den här kvinnan och allting och så, det är det jag låser mig. Jag låser mitt rum. Allting, jag har video, alltså jag har video när man rör mig. Alltså jag hade video när, alltså barn, den här dagen, det är typ en natt när vi har varit i en bråk med, vad heter det, ungdomar, med personal, allting och sånt. Det är det. En man rörde mig igen, en man rörde mig, alltså igen framför alla, de såg det. Som är, men alltså... Jag skrek och allting och sånt. De, alltså, jag har bevis. Hon var det inte hon som bestämmer allting och sånt. Och vi ringde chefen. Vi ringde, alltså, chefen som, alltså, chefen som tar hand om. Vi ringde hallå. De här ungdomar bråkade när man rörde mig. Chefen också bryr sig inte. De bara, va? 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 Alltså, det bara det enda jag så frågade var, okej, okay, det är inte så okej, okay, vad du gjorde, men vad? Men ska ni inte göra åt det? De bara, nej, vi kan inte göra åt det. Och allting och sånt. Alltså, det var jättemycket som jag gick igenom här. Och det är det jag kommer här be er.